Tjena Marcus. Tjena Per. Hej. Du, nu vill jag och mina fotbollstränarkollegor i BKV Norrtälje ha lite enkla tips på rörlighetsövningar för höften framförallt och ljumskar kanske. Vi har många spelare som är väldigt stela där och jag funderar på vad skulle du säga till tränare och spelare? Varför är det viktigt att ha rörlighet i det partiet? Bland annat är det för att fotbollsspelare råkar ut för rätt mycket stryk, eller vad ska man säga, fysisk krav kring ljumskarna. Det är mycket riktningsförändringar, bromsa, man faller in något mycket med knäna. Man kan hamna i skeva positioner egentligen med höften och sparkar i olika vinklar och så vidare. Så det är därför det är bra att ha rörelseomfånget men även stabiliteten just i det här partiet. Så jag tänkte ge enkel tips kring det, hur man kan göra för att samtidigt öka rörligheten och öka stabiliteten. Så då börjar man sitta ner. Får upp där, rak hållning, armarna framför. Så kommer man sänka med kontroll och försöker få bägge knäna ner i backen. Så ni kan tänka 90 grader egentligen, fotled, knäled, höftled där. Så härifrån lyfter ni upp. Och så till andra sidan. Så kan man göra så här 10 gånger totalt. Så det är 5 per sida. Så vi ser att vi har gjort 10 nu. Och sen för att hjälpa till med stabiliseringen så ska man från bottenläget här pressa upp. Där. Då får vi med lite sätesträning också. Så ner med kontroll. Där. Över till andra sidan. Pressa upp. Ganska lätt att lära sig och lätt att hinna lägga in innan en träning. Jajamän. För det är ofta stretch och rörlighet som både tränare och spelare kanske prioriterar eller glömmer bort. Yes. Ja, okej. Okay. Har du några fler tips? Ja, så det här är egentligen ett jättebra sätt att öppna upp höften, aktivera, få igång muskulaturen där. Den andra övningen är egentligen knäböj eller sitta på huk. Mm. Börjar vi stående. Axelbrett kan vi börja med. Beroende på hur långa ben man har. Så kan det variera lite hur man står. Så vi börjar axelbrett, går ner med kontroll, knäna följer fötterna så vi ska inte falla in något. Så sätter vi oss här. Och så här kan vi ägna en liten stund. Använd andra handen, så vänster hand mot vänster knä, pressa bort. Och då får vi öppna upp ljumskarna här också. Tillbaka, gör andra sidan. Så kan man variera lite så här, antingen båda samtidigt, tryck ut. Håll kvar och så kniv upp igen. Sen kan man variera även stansen, hur brett det ska vara. Står man brett blir det lite svårare att komma ner, ställer lite mer krav här. Och så sätter man sig. Och så drar det jävligt fint. Här skulle ju fotbollsspelare generellt kunna tänka sig att tillbringa mera tid även alltså, hemma. Oftare befinna sig i huksittande. Jajamän. Ja. Man kan ha som mål egentligen att samla på sig 10 minuter på en dag. Det behöver inte vara 10 minuter på ett och samma tillfälle. När man börjar med att sitta 2 minuter på morgonen, 2 minuter vid lunchen och så utspritt över dagen egentligen. Dessutom bra resultat för rörlighet i fotleder och så vidare. Exakt. Mm. Ja. Kanon, bra. Tack ska du ha. Då får du ha en trevlig midsommar så länge. Ja, tack detsamma. Hej.